ullens egenskaper, alltså ullen har ju väldigt fantastiska egenskaper, och ullen är ju egentligen ett skydd för bäraren. Alltså ett skydd för fåret. Så det är konstruerat för att kunna slå bort smuts, transportera bort vatten, absorbera lukt. Det innebär att den är varm trots att den är blöt. Så är det fortfarande så att ullen behåller värmen, och den kan absorbera så mycket som 30% av sin egen vikt. Och ändå upplever du den inte som fuktig. Den suger åt sig molekyler för att sen liksom transportera bort det som vatten. Samma är det med smuts. Slår den också ifrån sig. Så det innebär att du behöver liksom inte tvätta ullen så som man tvättar en bomullsfiber till exempel. En bomullsfiber är ju en växt som är gjord för att transportera. Så den suger ju vätska istället. Som motsats då till det här som slår ifrån sig. Den är också så att den brinner ju egentligen inte, utan den kolar istället. Så det innebär att den är också jättebra till inredningstextilier och även till kläder, i och med att den kolar, som sagt var. Värme framförallt, men den kan också isolera ute värme. Om det är väldigt varmt så kan du ha liksom två lager ull, och du känner dig ändå ganska så sval.